Är vi redo? Ja, Ja. Visst är det att glassförsäljning har en stark korrelation med antalet handlare och också antalet frysar hos handlarna? Nej. Kanske inte helt orimligt. Jag vill prata om PE-bolag som luras. Private equity. De lurar oss. Jag vill prata om höjd skatt på kondomer. Jag vill prata om lax på julbordet och i portföljen. Och lite Tesla pratar vi om ofta. Och Skistar. Och vår relation. Det här som är lite risig. Oj då. Bär börser. Än så länge. Jag heter Gabriel Mellqvist, bredvid mig sitter Henrik Mittelman som vill göra slut, eller? Du låter väldigt bekymmersam inledning tycker jag. Nej, jag vill inte göra slut. Men vi hade ju lite fnurra på tråden. Det minns inte jag. Nej, vi lämnar det. Vi går vidare. Jag kan inte säga till stackars tittare och lyssnare. Jag tror de kommer ligga sömnlösa nu bejublade. Och sen liksom, hur är deras relation? Ska du sitta sura? På sista podden innan jul. Är jag känd för sura eller? Jag säger ingenting. Nej, men du är en maximalist. Vad innebär det? Det innebär att du tar på dig massor med grejer. Ja. Okej, nu förstår jag. Henrik är alltså bekymrad eftersom jag har tagit på mig att lägga ut podden som ska komma på juldagen och den, 2 januari. Fredagar precis som vanligt. Gabriel Mellqvist ansvarar för tekniken. Om det här blir det sista ni hör av oss så har jag klantat till det. Exakt, och det är det som oroar mig. Vi går vidare. Jag vill prata om PE-bolag. Jag vill prata om Oracle. Okej, ska du börja med Oracle då? Nej, men den är 20% på senaste veckan. Det gick fort det där. Det gick fort. Ja. Men man såg innan på den här skyddspremien för att liksom skydda sig mot en default. Att kreditmarknaden var orolig för Oracle innan börsen blev det. När vi spelar in det här så har Financial Times skrivit att ett datacenterbygge inte är riktigt finansierat. Någon har dragit sig ur. Den typen av orosmål på kreditmarknaden skulle man kunna, om man gillar oro sig för saker. Ja, men sant. Och nu har när vi spelar in detta så har ju S&P 500 gått ner 4 dagar i rad. Tomterallyt är hotat. Ja, så är det lite grann faktiskt. Och det är ju oro för liksom kostsamma AI-investeringar som kanske uteblir. Ja. Tomterallyt är i alla fall inte hotat än, för om man ska vara riktigt noggrann så är tomterallyt de sista 5 handelsdagarna på Wall Street och de första 2 i det nya året. Det börjar alltså inte förrän den 24 december då New York-börsen faktiskt håller öppet. Så kör man 24-26, amerikaner gillar inte helstängt. Nej. Så då får vi se om det blir tomterally eller inte, och det kommer vi följa i börser om Gabriel Mellqvist lyckas med tekniken. Exakt, vi hoppas på det. För vår ambition är att vi ska sända varje fredag året runt. Tills vi dör. Men i varje fall 1000 avsnitt sa vi. Men jag tänkte på det med tomterally. Vad händer nu när Nasdaq sannolikt kommer att ha öppet dygnet runt? Då blir det blir ju problem för Stockholmsbörsen för att man inspireras av det här. Trenden är att kidsen vill handla aktier dygnet runt. Ja, men jag tror man är inspirerad av krypto. Ja, såklart. Jag tycker det är dåligt. Vi pratade om det i Börslunch, John Skogman och Martin Blomgren, och en kontenta var att börsen borde ju vara öppet i Stockholm mindre. I New York nu stänger ju börsen 4. Du har ju tid, du kan pressmeddela efter börsen stängd. Du kan ta emot saker i lugn och ro. Jag tycker det är ett ofog det här med att marknaden alltid ska vara öppen. Jag håller helt med. I Sverige går det inte heller. Jag brukar tjata om likviditeten. Jag ska inte tjata mer om det nu. Ja, men det kommer bli ännu värre. Ja, det är klart. Och likviditeten med framförallt de små bolag. Vi har ju ändå 1000 börsnoterade bolag i Sverige. Och likviditeten för de där 500 minsta är ju oerhört begränsad. Mindre handelstid, mera tid för poesi, gymnastik och poddlyssnande. Så ska det vara. Ja, jag håller med. Kan inte du berätta lite om riskkapitalbolagen? Jo, det vill jag gärna göra. Jag pratade med en god vän igår som ville göra sig av med sina innehav av fonder i private equity-bolag. Det finns en andrahandsmarknad för dem. Exakt. Den är inte superlikvid, vad jag förstår. Nej, men det intressanta nu det är att vi har ju skojat rätt mycket om att PE-bolagen är experter på att skicka ut kontoutdrag där det är värde 100 även ifall börsen har gått ned. Så att det är liksom samma värde som man köpte för. Men det som händer då, min kompis, det är att han hör av sig till mäklare på andrahandsmarknaden. Ja. Får ett pris på sina fondandelar, Nordic Capital, EQT, någon till. Det priset är 80%.
Han tar stopplåsen. Han tror inte på de här bolagen längre. Nej. Oj. Han säljer till 80. Ja. Någon köper den här för 80. Och det roliga är att den som köper tror att han eller hon, brukar vara en han, gör världens kap. För att när han sedan stoppar in det i portföljen så kommer det direkt stå värde 100. Ja, såklart. Ja. En på pappret affär. Exakt. Och då blir det en uppgång på 25% och den personen kan sen i sin tur säga till sin chef att jag slog minsann index i år igen. Tror du, är det så enkelt att man kan köpa Alltså det är rabatterat? helt galet. Du skulle kunna köpa en fastighetsaktie som bokförare i din balansräkning. Som... Exakt så. Exakt. Och det intressanta är också, menar den här källan, att han har noterat affärer mellan 2 olika private equity-bolag. Men där om jag till exempel säljer en korv till dig som jag har ätit upp 40% av, så tar du korven. Men i betalning eller gengäld så säljer du en korv till mig som du också har ätit upp 40% av. Vi byter korvar med varandra, 60%. Ja, men vi bokför den till 100. Ja, det låter ju knasigt. Ja. Det är jätteintressant. Ja, alltså intressant. är det här en bubbla? Alltså det är någonting här som är otroligt intressant. Motargumentet skulle ju vara att nästa år, vi har redan sett ett par börsnoteringar, vi pratade ju om det här däcktestarbolaget på Stockholmsbörsen förra veckan. Kanske blir det mer affärer, lite mera fart nästa år, det tror alla. Det borde gynna private equity, det tar emot att säga det för jag är frustrerad över den underliga bristen på genomlysning. Men jag tror att det kan bli ett bra år för private equity nästa år. Då kanske några av de här knutarna löser sig. Ja, kanske. Och jag menar, om trenden fortsätter nu, fler börsnoteringar, stora megadeals, vi har ju haft M&A-aktiviteter som har verkligen accelererat. Då skulle du kunna ha rätt. Ja. Men visst är det fascinerande att navet, net asset value, verkar liksom vara opåverkat av verkligheten samtidigt som de här private equity-bolagen lånar pengar som de i sin tur har lovat att de ska dela ut till sina andelsägare. Det finns alltså en potentiell orealiserad förlust som skulle kunna komma att spöka. Jag pratade också med en kompis igår, eller idag när vi spelade in det. Stefan Sjöstrand heter han, kompis till oss båda. Det är kompis till podden. Och till lägenheten. Exakt, han har varit här hemma hos mig och vi spelade in ett börssurr här med honom. Och vi konsumentspanade då, det måste varit mer än ett år sedan. Ja. Ett av de första. Ja, precis. Skistar rapporterade på torsdagen brutet räkenskapsår. Vad tycker du om det? Jag tror att var det andra... Nej, första kvartalet nu. Det här är första kvartalet. Det börjar på skitsäsongen på något sätt. Skitsäsongen, sa du det? Nej, det sa skitsäsongen. Nej, skitsäsongen. Ett skitbolag. Men i varje fall, det där med brutet eller räkenskap, alltså lägg ner. Men vi går vidare. Stefan konsumentsparade mycket med oss när han var här för ett år sedan och jag frågade honom faktiskt lite om just detta i rapportintervjun. Så här lät den. Men att räntan har sänkts över tid här nu är väldigt positivt för oss på Skistar, för vi ser ju att hushållens köpkraft ökar, så det är ju väldigt bra. Vi ser att inflationen har stabiliserats, vilket också är bra för hushållen, att man kan planera mer. Samtidigt så finns det en avvaktan, en försiktighet, för hushållen är lite rädda för om det ska komma en elprischock till exempel igen eller något annat, och det är det vi ser i vårt bokningsmönster som vi pratade om, att man är lite mer avvaktande och ligger lite närmare sin avresa till exempel i bokning. Restriktiva svenskar som fortfarande väntar med att boka skidresor till sista minuten för att de är tveksamma, sparsamma och vill ännu se lite mer bekräftelse innan man släpper loss. Det verkar så. En never ending story. Men vi tror ju på familjen Thule, eller ska vi säga Skistar-familjen, inför nästa år. Tesla har vi snackat om mycket också. Vi spekulerar i nedgång och det har gått ner sett i bilförsäljning på många sätt. All bilförsäljning har väl... Det här 2025 var väl ett riktigt dåligt år, ett skitår för bilar generellt. Tesla handlas däremot på all time high. Micke Syding, känd förvaltarprofil, skriver om det här på sin Substack. Han påpekar att Kina har i alla fall 50 robotbolag. Waymo i USA ligger nog före Tesla när det gäller självkörande bilar och robottaxis. Kom ihåg att Tesla är ju liksom 1500 miljarder dollar i börsvärde, där bilarna kanske står för 50 av dem, alla miljarderna. Resten är framtid, robotar och coola grejer.
Men man kan ju fråga sig vilka värden som faktiskt skapas av de här hushållsrobotarna som verkar så coola och de här taxibilarna som kör sig själva när de blir klara. Vi är oroliga, vi har pratat om att man är orolig för Husqvarnas del för att det bara väljer ett billiga gräsklippare från Kina. Det borde kunna bli samma för Tesla även om robotarna är coola. Å andra sidan vet jag att Micke Syding som alltid är läsvärd brände sig tidigt på att blanka Tesla och jag vet inte om man vågar göra det igen. All time high för Tesla när andra går dåligt. Och nästa år lär vi få SpaceX på börsen. Kul, Ja. jättenotering. Ja, verkligen. Apropå riskkapitalbolag. Ja, och apropå jättenoteringar, vi fick ju faktiskt ett igår. Ett Medline. Jag tror du skulle säga The Magnum Ice Cream Company. Ja, just det. Du skickade något till mig om det. Men det var förra veckan, va? Ja, det var förra veckan. Ja. Men det är liksom glassen. Det är glassen Magnum, spans av från Unilever. Handlas på europeiska börser. Jag tyckte Deutsche var rolig för att de hade rubriken Any Given Sunday. Det Som var är en kul. baseballfilm fast också en glassdryck. Nej, jag förstår. Däremot var det Hold och aktierna gått sådär. Konstigt att börsnotera, apropå Skistar och Magnum. Alltså jag skulle börsnotera glassbolag på våren när man är sugen på glass. Skistar aktien går faktiskt sämst i december-januari. Jag ser det, men det har gått rätt fint nu. Ja, det har gått bra på sistone. Man köper den typiskt på hösten inför skidsäsongen. Ja. Och Skistar har ju en ganska förnämlig strategi där. Att Kan man vara. får rejäl rabatt på, vad heter sådana, passen. Ja, på det liftkort. Liftkorten. Märks att du inte är den alpina gigant. Nej, det är jag inte. Nej. Nej. Vad kul att du dricker lite julmust. Jag dricker aldrig läsk före lunch. Aha. Det är en av mina få principer. Varför inte då? Men det här var gott. Det är Och jag gott var med väldigt julmust. törstig. Gott med julmust, unga eller älskare. Smakar gamla tider skulle jag säga. Ja. Men varför har du en princip att du inte dricker läsk på Men förmiddagen? jag tror inte det är nyttigt och jag tror inte att det är lutherskt. Jag äter inte godis på förmiddagen heller. Sen äter jag otroliga mängder semlor efter lunch och liksom godsaker i allmänhet. Men jag tycker man måste väl ha vissa... Ja. Men någon slags moral. är det liksom en princip? Ja, det är precis. Men nu drack du lite julmust. Ja. Och klockan är bara 11:15. Är det slump att det ligger en Aladdin-ask där? Nej, det är faktiskt ingen slump. Vi har ju pratat en del om Aladdin-inflationen. Ja. Och den här kostar faktiskt 142 kronor. 142 spänn? Ja, på Ica Baronen här på Uddengatan. Fattas det 4 bitar? Ja, och den är dessutom bara Men 400. man köpte mörk choklad. Ja, men det Aladdin. fanns bara mörk eller ljus. Den röda fanns inte. Jag tänkte att den här är den godaste. Men jag tänkte faktiskt ge det som julklapp till, inte till dig, Nej. utan till vår producent Martin Hansson. Men vi kan ta de här 4 bitarna som fattas innan vi gör bort lådan. Ja, nu kan vi ta nu. Ja. Jag ska köpa en till min pappa i Frankrike. Jag beställer en ask också faktiskt. Men för vi fick ju ett läsarbrev. En man som tyckte att vi skulle köpa Aladdin-askar i februari. Ja. För då är det snarare disinflation. Affär, precis. Köpa granar på annandag jul också. Kostar 0 spänn. Boliden är en av de aktier som har gått Eller starkast. ska man få tag på dem på fina gator på Östermalm? Det har vi lärt oss av Jonas Malmborg i Mammons rike. För han är nämligen uppvuxen på Tysta gatan, tror jag det är. En av På de Östermalm. finaste gatorna på En av de Stockholm. finaste, ja. Och där så sticker ju alla naturligtvis till Verbier eller sådär på annandagen. Ja, Och då bara kastar man ut granen. Så är man lite ekonomiskt lagd så kan du redan på annandagen. så kan man fimpa granen under julen. Och sen så annandagen rycker man åt sig en gran Jag tror inte man vill av ha gran på annandagen. Jonas Malmborg. Ja, så ska man agera på börsen. Tvärtom, köpa Aladdin i februari och gratis julgran på Tysta gatan på annandagen. Finlandsmans tradition tycker jag att man öppnar fönstret och släpper granen. Ja, håller med. Och så ska man ha en granvakt där nere som ser till att ingen får granen i huvudet. Jag har velat göra det, fast då i Vasastan. Men jag har aldrig vågat. Nej. Jag tänkte att vinden kanske tar granen och sen så får ni läsa om det i tidningen. Journalist dödade 8 människor med en julgran. Du, vår kollega Martin Blomgren, en favorit i podden, Ja, får man ju säga. Kanske den kollega vi har refererat mest jag har redan till. refererat till honom i den här podden. Ja, jag skulle säga Martin. Daniel McPhee har vi pratat mycket om också. Han hade sin Holmen-rekommendation förra veckan. Men Martin då, han har ju han skrev en bra artikel om högoddsarna som kan skaka börsen 2026. Påhittade nyheter alltså? Eller? Ja, precis. Men han menar liksom det här skulle kunna ske. Kinnevik skulle kunna lyckas.
Ja, det ska jag. Absolut. Den här går så. Apropå värderingar och ägarbolag. Exakt. Ja, men de skulle kunna lyckas sätta några av sina större innehav på börsen till en bra värdering. Det skulle vara otroligt. Tänk om Sandvik skulle kunna dela upp sig på nytt. Det tror jag Lundberg sätter stopp för. Uppdelningar såklart. Och sen är det att teknikgiganterna på Wall Street börjar darra på AI-manschetten. Det kan mycket väl hända. Absolut. Börjar hända lite värderingarna darrar lite. Ja. Familjen Persson, H&M Persson, plockar ut hela H&M från börsen. Också tämligen omspekulerat. Ja, men det skulle nog dröja några år. Men det är klart, jag menar, för aktieägarna, de gör ju det fast långsamt. Det är ju en trygghet att ha en sådan aggressiv köpare. Och sen är det... Vad skriver han om Nibe? Det här är en mysig podd. Henrik Peterman läser EFN-artiklar. Farbror Henrik läser Martin Blomgren. Nibe. Att Nibe faktiskt skulle stiga på börsen efter nedgångar på 29, 27, 39% och 19% i år. Har du sett de 4 senaste åren? Tidstjuven? Nej. Det handlar om tidskikare, ska man resa i tiden. Se om, det skulle vara väldigt bra för oss journalister. Men en verklig nyhet i samma anda. Alltså tillbaka till framtiden. Ja, alltså man kan nog mest åka bakåt. Som jag har sett. Gustav Vasa är en prominent figur i jag känner till honom. Kalendern. Inte så han var rätt stor tag. Hade svårt att skilja. Mikael Staffas på Boliden har berättat för mig att Gustav Vasa hade svårt att skilja på vad som var statens och vad som var hans egna tillgångar. Det är ett problem för vissa statschefer ibland i vissa länder. Men en framtidsspaning som har slagit in, det är att Boliden äntligen får ordning på grejerna och slutar vara ett bolag där det alltid brinner och går sönder saker. Aktien har gått starkt på slutet, upp 20% på en månad, 80% upp sen tullbotten. Ålandsbanken skriver att den operationella leveransen liksom äntligen blivit bättre efter år av produktionsstörningar, höga kostnader och svag tilltro till vad man har lovat. Nu är det stabilt, färre negativa överraskningar och aktierna uppvärderas från låga nivåer. Kul tycker jag. Jag gillar Staffas verkligen. Jag gillar att det finns ett svenskt gruvbolag. Det känns väldigt rätt i vår råvaruorienterade tid. Staffas är en speciell person. Matematiskt begåvad, väldigt intellektuell, pratar ryska, älskar att läsa och citera böcker. Jag tror han har gått på tolkskolan, va? Ja, har han. Och jobbat på McKinsey. En annan vd som är väldigt spännande tycker jag, och som är väldigt annorlunda mot Staffas, det är ju Trelleborgs Peter Nilsson. Som man kan läsa om i Finansmagasinet. Bra reportage där. Jonas Malmborg skriver, Malin Lauterbach tagit bilder. Han beskrivs väldigt intressant, Peter Nilsson. Alltså, han går vant fram till killarna i blåställ och skyddsskor som opererar maskinen. Klappar om några av dem, tar i hand och skämtar. Sedan rör han sig otåligt vidare. Alltså, det här är en man som har lyckats otroligt bra med Trelleborg. Och det finns ingenting i den intervju som görs med honom som tyder på att han är på väg bort. Trots att han har varit vd i, 1000 år eller någonting. Möjligen är SKF på väg bort ur värmen. SKF snackade var för några månader sedan som nästa Trelleborg. Nästa verkstadsbolag som skulle städas alla upp och bli pratar om det. Och sen kapitalmarknadsdagen tycker jag säljrekarna har kommit flera och aktierna har handlats ner en del. Så det är lättare att säga Trelleborg än att bli ett Trelleborg. Så är det. Så är det. Ja. Men det är lite roligt för jag menar, Trelleborg var ju inte i toppform. Nej, det var ju det som var poängen. Så ställde man upp det. Jag hade en konstig Latinamerika-spaning förra veckan om att det skulle vara svårt att sälja JAS till Colombia när de krigade. Jag börjar undra om det kanske inte blir så. Men däremot så har ju USA fortsatt att ta tankers och snacka om att nu snackar Donald Trump om att Venezuelas olja egentligen är hans eller USA. Och Anders Wennberg som gästade Börsens häromdagen, han jobbar på Öresund till vardags men är en stor shippingprofil, analytiker. Han säger att efterfrågan på oljetankers liksom växer nu när det blir osäkert. Mycket av skuggflottan angrips och tas i beslag av amerikaner. Då kan priserna gå upp för den ordinarie oljetankerskaran. Och då är Frontline go-to-aktien. Stor likvid med hävstång mot just den här typen av efterfrågans uppgång. Däremot säger han, vi fick inte plats med det här i börsen men vi snackade om det innan. Så är det här väldigt mycket inprisat. Frontline har gått upp väldigt mycket.
Han rekommenderade istället CMB Tech, ett billigt bolag i samma område som har många typer av shipping. Torrlast, tankers, kemitankers och container bland annat. Intressant. Förra veckan så pratade vi lite om konsensus. Att konsensus är ju så optimistiskt med liksom förhoppningar om framtiden. Nästa år blir bra och det kommer börsen också gå upp. Nu såg jag en sammanställning häromdagen om storbankernas riktkurser för S&P 500. Morgan Stanley plus 15% på S&P 500 förväntar de sig. Citi säger plus 13, Goldman Sachs säger 12, JP Morgan plus 10, Wells Fargo plus 10, Bank of America extremt dystra, bara 4% upp. 2 reflektioner. Savita Subramanian är en väldigt bra strateg på Bank of America, den som jag har störst förtroende för. Så att jag säger, jag är team Bank of America här. Ja, det är klart du är. Men, hur skulle du kunna tro på Morgan Stanley? 15% upp. Är det inte underligt? Vi var så himla skeptiska inför det här året. Och sen nu känns det som att alla har ångest för att vi har haft så fel. Och då drar man till rejält och tror att nästa år ska bli så rejält. Jag blir orolig för att alla utom en dag har 2-siffriga håller helt med. Börstillväxtprognoser. Dessvärre Gabby, jag håller helt med. Jag är livrädd när alla tänker lika, för då tänks det inte lika mycket. Vill du ha ett laxtips? Samma Anders Wernberg snackade laxaktier, vilket kan passa till det djur. såg jag. Ett bolag är bäst och sämst på samma gång. Så här låter resonemanget. Backafrost är ju väldigt tudelat bolag. De har ju den kanske bästa businessen av alla på Färöarna. De gör de stora fina laxarna som är mest eftertraktade och de har liksom ensamrätt på sina fjordar och rent vatten och så vidare. Och så gick de för 5-6 år sedan och köpte Skottland och där går det ju dåligt och sen går det ännu sämre och sen går det riktigt åt helvete. Så de har ju fin business på Färöarna och problem på Skottland. Och frågan är ju då om man ställer sig när. För någon gång förr eller senare kommer de att lösa Skottland. Men när sker det? Och när det väl sker så kan det ju bli kanske den mest intressanta av laxaktierna. Däremot fattar jag inte vilken lax man köper i butiken. Man vill ha laxen från Färöarna i munnen. Man kan ha det i portföljen enkelt, inte lika lätt på läpp och i gom. Men jag ska utreda var i Stockholm man kan hitta. Alltså man har ju sett de där hemska reportagen om kasselaxen. Ja. Jag var där och tittade på den uppe i Nordnorge förra sommaren. Alltså odlad lax på land. Tycker du synd om dem? Ja, faktiskt. Har du sett kycklinguppfödning någon gång? Nej, det har jag aldrig gjort. Ja, det är många kycklingar på en liten yta. Är det det? Ja. Men vi blev inbjudna till Scandi Standard att få komma dit och titta. Det skulle jag väldigt gärna göra. Vi frågade... Han sa ju, vdn där var ju väldigt föga förvånande, som han ju väldigt optimistisk och tyckte det var väldigt fint. Vi frågade Handelsbankens laxanalytiker var med i samma börslunch och fick frågan Handelsbanken en egen laxanalytiker? Ja, det är ju en stor sektor på börsen i Norge. Jag tog tillbaka mitt skratt. Nej, men absolut. Det tror jag att flera av storbankerna faktiskt men jag tänker man kanske täcker många olika, alltså man täcker lite livsmedel. Man täcker lite konsumentbolag också, men det finns ju tillräckligt många för att det ska vara en sektor. Och det är en rolig sektor att trada, för den rör på sig ganska mycket. Slutsatsen var i alla fall att frågan är väldigt vanlig och han menar att lax och kyckling är de minst dåliga proteinen om man ska se till det djurvård. Jag tror inte det stämmer dock. Jag tror att lamm är det minst dåliga, för det är svårt att packa in så många lamm på ytan. De måste beta fritt. Men kor och grisar har det nog lite jobbigt ibland. Jag förstår. Jag tror att du har rätt. Ibland tänker jag att jag borde bli vegetarian. Producenten tittade till i chock när jag sa sådär. Att du skulle bli vegetarian? Ja, jag sa inte att jag var vegetarian i mina ungdomsår på gymnasiet faktiskt. Var du verkligen det? Ja, det var jag verkligen. Ja, det tror jag du hittar på. Du är lovable. Man kan inte vara riksvänster om man inte har varit vegetarian under puberteten. Det förstår du väl? Vänsterns okrönte konung, Gabriel Mellqvist. Lovable. Wow, alltså vilka värderingar. Alltså, de tillverkar ju då AI-genererade appar, va? Främst mobilappar. Så man kommer till dem med någon kravspecifikation. Vi vill ha en börssur-app. Ja, typ. Kul. Ja, som också producerar korv. Och så bara säger det pang, flash. Ja, precis, och de så... bara, ja. Men nu är de då värderade till Vi får klippa bort den här pausen, tror jag. Vi måste klippa bort pausen. Vänta, vad fan står det här? Vänta. Jo, men nu är Lovable alltså värderat till 61 miljarder kronor. Otroligt. Ja, och då kan vi gå tillbaka. Juni 2025, det var inte så ensam. Nej. Då var det 17 miljarder.
Augusti 2025. 38 miljarder. Und so weiter. Ja. Grattis till aktieägarna där. Microsoft har använt mycket AI i sin programmering och avskedade massa kodare. Och sen nu har det börjat uppstå massa problem i den AI-kodade koden. För att den var inte riktigt där än. Den kommer säkert dit. USAs president Donald Trump, han är där. Han försökte under natten till torsdagen var det väl lugna väljare med tal om ekonomin. Pratade bland annat om stigande levnadskostnader och annonserade en engångsutbetalning till militärpersonal. 1,45 miljoner amerikanska militärer. Det finns många amerikanska militärer. Ska få en särskild utbetalning på hur många dollar? $2,000. 2000 har man pratat om tidigare, men han valde det mer symboliskt laddade 1776 dollar. 1776 var ett viktigt år för USA. Warrior Dividend kallas det. Dina kompisar på Bank of America, du har ju sån respekt för ekonomen där. Strategen. Med all rätt. Men det är intressant tycker jag med deras senaste Bank of America-enkät. Ja. Som ju var otroligt optimistisk. Kassorna, alltså förvaltarnas cash-andel. Pyttesmå. Ja, lägsta någonsin faktiskt. Allokeringen och tilltron till Europas börser, jättestor. Jättestor, magnifik. Bättre fart i ekonomin, tror man också på. Det roliga är att jag sitter och kollar på gamla prognoser vi gjorde förra årsskiftet. Då sa vi också att konsumenten skulle vända upp och så vidare. Och Europa skulle vända upp. Men nu kommer det verkligen 2026. På börsen gjorde det, men det borde vara bra om det händer på riktigt också. Nu kommer det. Det är faktiskt en mini-centralbanksvecka. ECB, Norges Bank, Tjeckien, Bank of England skulle sänkas. Svenska Riksbanken gjorde inte så mycket, va? Har du några reflektioner? Nej, ingen reflektion alls, men att de säger att allting det dröjer lite innan konjunkturläget är normalt och så förutspår de fallande inflation. Har vi hört det innan? Ja, det har vi hört innan. Nästa år ska inflationen bli 0,9%. Konsumenten ska upp och inflationen ska ner. Ja. Men nu får man ändå säga, nu har vi bevis på att konsumenten har kommit tillbaka. För det ser vi i siffrorna. Lite i alla fall. Ja, men det gör vi. Men det är intressant att det är slut på räntesänkningscykeln överallt förutom i USA. Och jag tror räntan på bundna bolån har tickat upp hos några banker. Så att det är slut förbättrat. Ja, det skulle vara momssänkningar på mat och liksom finanspolitiska stimulanser nästa år. De kommer ju. Ja. Så vi har momsen och så har vi lite skattesänkningar generellt. Och sen har vi då räntor som är låga och för en del som har haft bundna bolån kan man väl tänka sig att det kommer ned lite när de förfaller. Hoppas det. Ja. Hur stor andel av sin lön lägger svensken på mat? Jag tror att det är 20%. Det var 20% under 1970-talet. Ja, men Q3 2025 så låg siffran på 12,9%. Det är så lågt. Visserligen upp från 12,1 men betydligt lägre än före på 80-talet låg det mellan 15 och 20. För Stockholm är det alltid att bostadskostnaden är så stor så det äter upp kakan. Ja, det måste det vara. Men inte så farligt. Matpriserna har inte gått upp kanske så himla mycket och nu ska de väl gå ner. Till och med om vi får den här momssänkningen. Vindruvorna har ju kommit ner med 22,2%. Helt otroligt. Ja. Päron 17% ner. Gul lök 17% ner också där. Alltid en glädje att läsa högt ur SCB-statistiken. Ja, exakt. Ska vi titta på lite reklamfilm? Det gör vi. Sikt är bokserien som samlar smarta tankar från hela världen. Vad händer om vi kör det här resonemanget hela vägen? My name is Elizabeth Colbert and I'm writing in Sikt 4. I Sikt nummer 4 skriver litterära storstjärnor som Karl Ove Knausgård och Ezra Klein. Vi tar också ett rejält grepp på science fiction. Det där finns inte nu, men det kommer att finnas. 200 years in the future, that will really broaden your horizons and ideas. Det är rent mänskligt att vara på en rymdstation. Då kollapsar det. Då går världen under. Nu finns Sikt nummer 4 ute i bokhandeln. Du har till och med boken där. Sikt. Ja, det har jag. Jag fick den av de som gör den helt enkelt. Tobias på Volante. Sikt, den ska ni läsa. Det är spännande. Kommer jag med. Jag hade en matreflektion till. Jag tar den nu. Ja, gör det.
Jag pratade med Jag läser lite sikt för dig. Lantmännens vd nämligen i EFN Råvaror och Magnus Kagevik heter han. Han sa att kaffepriset har gått från att vara superbilligt till att bara vara riktigt billigt. En kopp kostar nämligen bara 1,10 kronor att göra, upp från 70 öre per kopp. Alla har råd med kaffe. Framtiden som försvann är ett kapitel. Först läste du artiklar på sajten, nu läste du innehållsförteckningen. Kul med Prospera-enkäten. Jag har förstått att den är väldigt viktig. Alla analytiker får betyg utav alla som förvaltar pengar. Och sen så är de jätteoroliga och så kommer Prospera-enkäten. Och då får man helt enkelt en marknadsbedömning. Roligt för många, tråkigt för ABG. Våra vänner på ABG faller till 4. Jag tror Nordea hade problem också. För DNB blev det ett riktigt lyft eftersom de inte tillhörde toppligan men nu lyfts upp på Carnegie till en första plats. Hoppas jag att jag sa rätt där. Du sa rätt. Vad var det jag tänkte på? Har du fått några läsarbrev? Nej, inte som jag minns i alla fall. Nej. Jag har fått några stycken. Ja, men alla har ett och samma tema. Ja. Och det handlar mer om EFN. Ja. Och en väldigt känd skådespelare faktiskt. Oj. Mässade om, tog de bort dig och din parhälst? Vad falskt? Nej, men det har vi inte gjort. Nej, exakt. EFN genomgår en omstrukturering och en del människor har, kära kollegor, blivit av med jobbet, men vi är kvar. Och vi ska till och med komma ut i jul. Om Gabriel Mellqvist själv får bestämma. Om jag får bestämma. Ja, men det blir bra. Ja, det löser vi. Ja. Har du någonting med i ditt manus? Nej, nu är det slut. Nu är det slut. Jag tänkte typ att man är sjukt irriterad på alla cyklister. Nej, varför det? Jag älskar att cykla. Du gör det. Jag är irriterad på cyklisterna och... Ja, men de beter sig så illa. Ja. Cyklar så snabbt. Så också irriterad på folk som har väskor i kabinen på flyget, rullväskor. Och sen tar de ner den när man har landat. Och så sätter de hjulen på sätet. Men det sitter ingen där. Nej, men det är ju äckligt. Nu börjar det låta som Ring P1. Vi kanske ska ta helgen nu, men jag har en reflektion som jag har glömt bort att ta med, och det är höga skatter på kondomer. Jag nämnde det i inledningen av podden. Brittiska The Guardian skriver om Kinas ansträngningar att skapa fler kineser. Lågt barnafödande förstås, man har haft en enbarnspolicy länge, den har man luckrat upp. Man har alla möjliga stimulanser och stöd. The Guardian skriver till och med om folk som blir uppringda för att få frågor om sina menstruationscykler och sin förmåga att skaffa fler barn. I den här breda paletten av ansträngningar så finns alltså en skattehöjning på kondomer. Det ska bli dyrare att skydda sig mot barn. Ja. Aktieslutsatsen är att man ska vara lång Vitrolife, svensk fertilitetshjälpare. Jag tänkte precis på det. Det måste ju vara intressant. Ja. Elin Wiker skriver om det i Finansmagasinet. Bolag som har handlats, ett av burebolagen som har ett problem, Bure har haft problem. Förhoppningsvis väntar en ljusare framtid med många härliga gosiga barn och högre kurs för Vitrolife. Med det, Henrik Mitterman, vad gör vi nu? Nu tar vi helg och säger god jul. God jul. Ja. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.